Hej! Energi är närvarande i allting. Energi kan användas och det kan skapas. Energi kan förändras på en sekund. Så ta vara på den energin du har. Har du någon gång varit i en sån där situation då allting känns helt fantastiskt och förändras till en mardröm på en sekund? Jag hade en sån dag för 10 år sedan. Jag kommer ihåg hur min energi bara förändrades från att vara glad till att bli äckligt förbannad. Jag hade precis gått av tunnelbanan och det var en sån där härlig dag där allting gick vägen. När jag gick av tåget så var jag på väg hem för att visa min mamma mina nya toppbetyg. Och jag var så busigt glad och livlig som man bara kunde bli av att lyckas med någonting i skolan. Så när jag är på väg hem från tåget så ser jag och hör hur en tjej börjar skrika en bit ifrån samtidigt som en man håller på att brottas med henne. Först ser det som att de skojar. Jag fattar ingenting. Men när jag ser hennes ansiktsuttryck så inser jag att det är någonting som inte stämmer. Jag tänker, vad fan håller de på med? Så jag springer dit med all min kraft och all min energi. Jag flyger på mannen, jag brottar ner mannen, jag får ett grepp runt armen. Samtidigt som jag ser ögonen och rädslan i flickans ögon så får jag en sån styrka och sån kraft att kunna hålla kvar mannen tills att polisen kommer till platsen. Jag minns hur all min energi förändrades från att vara glad till att vara äcklad. Från att vara chockad, eller från att vara stolt över någonting till att bli chockad på ett ögonblick. Eller från att vara entusiastisk för att visa upp betygen till min mamma till att bli förbannad. Jag blev så förbannad att jag inte kunde hålla emot kraften att agera. All min energi gick till att attackera den här mannen. Du förstår, energi kan visa sig i olika former. Man kan vara glad, det är en form av energi. Men man kan också vara förbannad. Det är en annan form av energi. Energi är i ständig rörelse. Du kan ena sekunden vara glad, nästa sekund kan du vara ledsen. Och sen är det ju ditt ansvar att fokusera och rikta energin till någonting som du anser är mer värdefullt än att bara vara passiv. Du kan, om du har en stark energikälla så kan du använda den till någonting som ger dig driv och kraft och resultat i positiv bemärkelse. Men samma energi kan du använda för att förstöra saker och ting. Din energi kan skapa. Din energi kan du använda, men du kan dessutom styra din energi. En annan sak du kan göra med din energi är att spara din energi. Så om jag hade varit du så hade jag använt den funktionen extra mycket. För kom ihåg att din energi kan förändras på en sekund. Så om du inte har tillräckligt med energi kvar från att vara glad till sur eller ledsen eller arg och energin är förbrukad sedan tidigare så har du mycket svårare att agera i den situationen. Så ett tips till dig, ta vara på din energi, för energi är fantastiskt när du kan styra det. Tack för mig, mitt namn är Rosha Telo.